Hallå, hallå där ute. Gin lovers. Sista avsnittet där vi provar gin. Ja. Nu har vi lite wax off. Ja, det är femte och sista kan man säga. Femte sista. Mm. Sen har vi gjort 35. Sorter. Sort. Vi ska ju, det kommer imorgon kommer ett avsnitt när vi ska prova lite tonic också. Ja, jajamän. Prova lite olika tonics. Det vi ska prova idag. En klassiker. Beefeater. Det mest kända på bordet. Det är garanterat. Ja. Det var någon utanför. Plymouth Gin. Ja, där har du en liten story. Det tar, ja, vi, mm, det tar vi när vi kommer till den. Ja. Ett nytt svenskt destilleri som heter Norrbottens destilleri. Superspännande. Deras gin. Sen är vi hos Jonas igen som vi var i förra avsnittet på Tepsjö. Ja. Deras London Dry med havtorn. Yes. Masiken Gin. Ja, det här alltså. Kolla in färgen. Ja, det är helt galet. Och den sista ekvatslagaren. Ja, den som är spännande. Ja, den har vi fan inte helt. Jo, det har vi. Det var det. Ja. Så. Nu vi börjar med Beefeater. Ja, klassiker. 254 kronor på bolaget. Ja, den här har ju de flesta som har druckit gin och tonic och som gillar gin och tonic provat. Så ja, att, det här är... Det är väl den här, Gordons. Gordons, sådana här, det är de stora liksom. Ja, och typ. Du har ju några till också. Men... Ja, det finns några till. Ja. Och det är ju klassiskt liksom. Det, är klassisk. Det här är liksom, det här är gin. Det är gin. Ja. Nästan lite in your face toner liksom blir det ju. Vi har pratat och smakat så mycket det här som inte, ja, är det. Ja. Det här är verkligen såhär bara... Ah. Men det är ändå, det är väldigt behagligt och väldigt balanserat. Absolut. Men det är gjort för att vara det också. Ja. Men den är väldigt påträngande, ja, jämfört med många andra jag tror. Ja, absolut. Men alltså jag skulle vilja säga för 254 spänn för 70. Det är galet. Det är bra pris det. Det är jättebra pris. Det är galet bra. Ja. Och det blir ju en klassisk GT. Ja. Jo, det här är ju GT-material så att, ja, säga. Ja, det är det verkligen. Plymouth, oui, har jag läst lite om. Det var en egen... Plymouth Gin var en gång i tiden en egen stil på gin. Mm. Okej. Okay. Precis som London Dry. Eller... Ja, man, som man säger, vad heter den då? Den som är sötare, den heter... Oj, Old Fashion. Old, nej. Old, någonting med Old. Old Tom. Old Tom. Ja. Och Plymouth har en egen stil. Och den är inte så enbärstung. Nej. Men det är ingen egen stil idag. Därför att det finns bara ett destilleri som gör det. Och det är det destilleri som gör den här. Och för att liksom få kallas en egen stil så måste man tydligen presentera hur man gör den. Och då vill de inte avslöja receptet. Och därför blir det ingen egen stil. Då är det ingen egen stil. Men det är en egen stil. Har varit i alla fall. Ja. Så Plymouth Gin. Det är en ganska känd gin. Mm, här är andra toner så att... Ja. Lite snällare kanske. Mm. Mycket mer citrus. Mm, det är det. Mycket mindre enbär. Ja, det är det. Det här påminner om någon annan vi har provat tidigare. Mm. Mm. Absolut. Den här nästan föredrar jag. Ja, alltså, ja, inte alls tokig. Nej, jag tycker den här är väldigt trevlig. Jag slipper det här direkt in, utan det här är bara lite mjuk. Jättegod. Och i... Det finns inte på Boa, men i England så har de en Navy Strength-variant också. Okej, okay. 15 spänn. Också bra pris. Ja. Norrbottens destilleri. Nu ser jag, här ser jag fram emot. Mountain Dry Gin. 349 kronor. Ja. Väldigt trevlig doft. Det här doftar otroligt bra, ska jag säga. Det här är... Det doftar liksom... Det doftar friskt. Ja, det är som en vind som kommer in. Ja, friskt och fjällen. Liksom. Fjällfriskt. Ja, det gör det. En härlig balans också mellan det citronska och det skogmässiga i det, ja, på något sätt. Det är en bra balans. Jag tycker att på doften är det mer av citrusåldern. Mm, det. På smaken, då kommer enbär. Ja, där kommer enbär. Ja. Det här är inte dumt.
Riktigt. Den här ska bli rolig med lite ja. The Fever Tonic. Ja. Riktigt, riktigt trevligt. Den är bra. Häftigt. Jonas, London Dry med havtorn. Ja, det har bara namnet torn. Kan inte bli bättre. Nej, precis. Tower. Den 421 spänn, men då är det en 70s också. Ocean Tower. Mm. Man kan säga Beefeater 70s, Plymouth 70s, Norrbottens en halv liter. Men det här är en 70s. Det här är en 70s. Alltså den här luktar så himmelskt bra. Jag bara säger det. Doftmässigt tycker jag att den här är... Det är himmelriket alltså. Den här är bra. Den här har jag druckit förut en gång till. Ja. Åh, vilken härlig balans. Jag fattar inte hur Jonas hinner koka allt som han kokar. Det är inte bara det här. Nej, och nu han gör snaps då. Han gör brännvin. Han gör vodka, och han gör bourbon, och han gör maltvisk. Han gör allt. För nu, bara här i den här liksom, i förra avsnittet och det här så är 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 sorters. Ja. Som han har levat. Som är från Jonas. Och bara alldeles nyligen har vi provat hans bourbon. Mm. Nej, gillar jag. Den här är galet bra alltså. Ja, jag håller med dig. Ja, det här har du en höjdare Jonas. Mm. Det är bara så. Så trevlig. Sen har vi en till från Jonas. Som heter... ja. Jag vet inte. Masiken Gin Limited Edition. Sa du priset på den här förresten? Nej, och du sa den. Du sa att det var en liter. Ja, precis. Ja. Det här är bara en karting. Masiken Gin 498. Det här måste vara den dyraste ginen. Det är den dyraste var på bordet, ja, jag tror. Ja. Om inte någon av härnöarna kanske är... Ja, vi vet inte, den med Arlberg vet jag inte vad den kostar. Nej, och den var ju limiterad. Ja, det här är också, limited. Limiterad. Ja. Ja. Men som jag läste så var den här, om det var förra eller förra årets Nobelmiddags officiella gin. Var det det? Ja. Nobelmiddags officiella gin. Kolla färgen. Ja, det är galet. Och det var någon vi gjorde i den, va? Var det, ja, vad fan var det vi läste här? Juniper, korean, angelicus. Violet Root. Ja, jag vet inte. Någonting av det Ian är det som gör den blåa färgen. Ja, det är som vi sa, blåtyra heter det. Vera blåtyra. Vera blåtyra in. Ja. Ja, men alltså, det är galet. Färgen. Fast den doftar. Den doftar jävligt bra. Jag kan förstå det här på en lite... På, ja, på festlighet, ja. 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 Den är mycket, alltså, den här går till lavendelhållet. Fast väldigt, väldigt ren. Ja, ja, den är helt otroligt ren. Men det är lavendel. Ja. Ja, lite så lätt parfymig. Men inte, det tar inte över på något sätt. Ja, verkligen inte. Alltså, ja, den här var lite kul. Nobelgin. Ja, det är häftigt. Mm. Ja, gin, veckans sista gin. Oak Age Gin från Tebsjö. Är lagrad i på Merlot-fat. Fyllt den 6 i 5 2019 och tappat den 3 i 11 2019. Merlot-fat från Högberga. Ja, Merlot-fat som haft whisky i sig, tror jag. Nej, det är Merlot-vin, eller då? Merlot-fat. Whiskey barrel. Så, ja! Så jag tror att det är Merlot-fat som har ett whisky i sig. Först och sen gin. Ja, ja, precis. Och sen kom ginen. Ja. Så att, second fill då, kan man säga. Ja, kan man säga. Ja, det är så... Nu är vi whiskyvärlden och flörtar. Ja. Den här finns inte på Boa. Tyvärr. Säga. En av de två vi har provat på den här ginverkan som inte finns. Ja, nu, vi avslutar i visketräsket. Ja, vi är nära nu. Ja. Alltså, vi, ändå är vi hur långt ifrån som helst. Ja, jo, så absolut. Klart. Men vi känner ändå En strimma doft ifrån viskevärlden. Absolut.
Jättejo. Jag tänkte säga att vi avslutar i hög klass. Mycket hög klass. Det är riktigt gott. Oj. Ja, det här har en höjdare. Igen. Och det här är, det här tycker jag, det är i samma, det spelar i samma liga som Barrel Cut från Monkey 47. Mm, ja. Och den. Samma klass som den. Och den där. Tyckte jag också var riktigt bra. Den här bra. Också. Ja, tyckte också var riktigt bra. Och det här, alla de här är ju lagrade. Ja, det är lagrade. Ja, men det är därför jag säger det. Och det är något speciellt med dem som får den här lilla träinfluensen. Ja. Så att, ja, det är superhäftigt. Jag håller med dig. Jag håller med dig fullständigt. Den lilla, den klassen. Ja, och det här är ju ingenting som man ska ha någon tonic i. Aldrig. Nej. Finns inte en chans. Och ingen isbit eller för den delen. Mm. Det, vet du vad det doftar? Det doftar lagerhus. Ja. Jag tycker vi borde gå och hälsa på Jonas någon gång. Det ska vi göra. Ja, ska vi avsluta de här fem blandningsbara? Mm. Det var den lila. Nobellila. Ja. Precis som i alla andra avsnitt så har vi tonic från Swedish Tonic. Tonic yes. Water. Och Kent har Fever Tree Tonic Water. Yes. Världsklass tonic. Det är bara konstigt. Nästa avsnitt så kommer vi att ha lite fler sorter från de här två. Ja. Mm. Det här får mig att känna den klassiska... Ja, just det, det är den där. Det är för det här är så nära det kan komma. Ja, ja. Och den blir så mycket sötare tillsammans med tonic. Ja. För det är sött man kommer fram i den på något sätt. Jag håller med dig. Det är klassiskt. Den här ska däremot bli lite, Plymouth ska bli lite spännande. Inte lika söt. Nej, men vet du vad som är lite spännande? Mm, god. I och med att det är så mycket andra kryddor som kommer fram förutom enbärarna. Mm, så att det blir fortfarande en GT liksom. Det är en GT. Trots att den inte är tung på, vad heter det? På enbär. Enbärarna, nej. Nej, jag håller med. Men alla andra kryddor liksom skjutsas fram. Mm, de får plats. Ja. Norrbotten. Yes. Ska vi se här. Jävligt spännande. Mm, här har vi, här kommer en sad ton, alltså korn och alltså, förstår du vad jag menar? Ja, jag förstår med den. Sädesfält fram. Det doften. Alltså vad fan? Det står ingenting på den här. Det här var en liten dold juvel, det ska jag säga. Jag tycker den är jättegod. Superbra. Det här för mig är det här uppstickaren. Mm. Hela gänget. Så den som sticker upp. Och, ja, jag håller med dig. Fick ta plats. Och då pratar vi om Norrbottens destilleri. Mountain Dry Gin. En halv liter. Det här är en uppstickare. Alltså. Ja. Det här är oväntat bra. Ja, jag håller med dig. Vad kul. Och den här vet jag att jag gillar. Tepor. Alltså det finns en ton där som inte finns på någon annan. Som bara... Jag tror att det är havtornen som sticker fram med sina enorma citrusdofter. Ja. Vi vet att havtorn är det mest C-vitaminrika bäret som finns. Det. Ja. Ja. Nej, jättegod. Kolla. Det här är en fantastisk god som inte är klassisk gin och tonic. Nej. Trots att den är London Dry så tycker jag inte att den är så här superklassisk. Nej, för den här tonen trycker tillbaka enbär. Ja. Och blir en annan ton istället. Ja. Det blir mer citrus. Ja, det blir det. Nej, jag gillar den. Jag tror. Och så tar vi den som vart lila nu då.
Ja. Jag tycker här är Vira Blåtira. Ja. Den passar lila. Färgen passar smaken. Ja, jag håller med dig. Det som är så kul med den här är att den här är lite som ettan. Den är superginnig. Den är superklassisk ginnig, tycker jag. Mm. Fast den här är lite mer brännvinstoner på den, här, ja, det är den första. Det. Ja, det är det. Men den här är mer snäll. Ja, den här är lite mer lavendelaktig som, ja, inte är det. Ja, lite mer blommig, snäll, ginnig. Ja, det är det. Det håller med. Absolut. Så jag förstår att man serverar det här på Nobelmiddagen. Jep. För att det är liksom... Det är en snäll gin, helt enkelt. Absolut. Och så en kul färg. Mm. Ja, men det är jätteroligt. Häftigt. Ja, ska vi säga några ord om vansinnigt vi har gjort eller ska vi vänta det till nästa avsnitt? Vi tar det nästa, så jag vill ett uppsamlingshit där och så provar vi lite tonic. Ja. Och fick hitta en bra tonic som vi gillar. Ja, det gör vi. Det tycker jag, och då kan vi även plocka fram våra guldkorn, dina, mina och... Jag väljer ut tre var, säger vi. Tre var skulle vi kunna göra, absolut. Ja. Oj, det blir svårt. Det blir jävligt svårt. Ja, det är 35 fladdor här, så... Ja. Men absolut. Vi syns i det sjätte och sista. Yes. Tomorrow. Yes.